Jag tar det lukka vi sån här någon. Hur känns det där? Det är helt otroligt fantastiskt. Jag är simpelthen så smickrad och glad och ja, allt. Är det några andra likar efter tunna tycker som du äldre upp på den här? Ja, jag menar Lilian fick 45%. Det hade hon helt så för. Hon har klarat det helt otroligt flott. Jag vet inte att hon är 2 år yngre än jag. Det är helt otroligt flott att hon klarar att komma in i ett liv och ta arbete med handa maten. Och klarar det så och mäktar så väl som hon har gjort. Det är alltid att hon är fullt så väl uppåt som jag. Som du säger så var det öliga taft mellan stämmorna, men hur helt du väl fatta just det? Jag vet inte, kanske att jag vet att vi är nog snäck fram i milen och tar vidare i filmen och tar vidare vi i semifinalen och jag vet och det är inte öliga väl i år halt i show så det är rocken bara vet det som är väl. Nu vunnit det så inte gott i år, men Bjarga heter några kappingar och där helt då. Ja, helt klart. Jag kunde inte mer än att vi allt kappingar som det. Jag kunde inte några mer.